Gud, jag måste bara berätta. Föräldrarna Herméns kom hem till mig idag och påstod att det fanns en ny superstjärna som inte var barnen. Vet du något om det? Nej, här har inte fötts någon barn för ett tag. Jag precis kom in i mina gamla klänningar. Ja, men någon kom.